Det nazistiska Tyskland var på intet sätt först med att dela in människor i högt och lågt stående. Tvärtom. De rasbiologiska tankarna har under lång tid legat och grott för att då och då blomma ut. Carl von Linné skulle bli 1700-talets främste botaniker och världsberömd för sina upptäckter och indelningar av djur och växter i olika grupper. Men Linnés arbete skulle också inspirera till att använda samma metoder inom andra områden. När Sverige blir först i världen med ett statligt rasbiologiskt institut får man äntligen alla förutsättningar för att forska om den perfekta svensken. Människan kunde förädlas precis som blommor och avelsdjur. Men det fanns inte plats för avvikande element som riskerade att smutsa ner de svenska generna. Om man kunde dela in växter och djur i olika grupper så borde man ju kunna dela in människor på samma sätt. Svensken Anders Retzius metod att mäta kranier i lång- och kortskallar får stort genomslag i forskarvärlden och skulle nu komma att bli en standard för mätning av skallar. Man mäter huvudets bredaste, skallens bredaste punkt och så multiplicerar den med 100 och så dividerar man det med längden. Då kallar man den för ett index, va? Det ena dividerat med det andra och så får man fram, bestämde man att de som hade ett index på under 75, de var långskalliga, mellan 75 och 80 var ett mellanläge och över 80 var man kortskallig. Under 1890-talet genomför man rasbiologiska massmätningar för att hitta konkreta bevis på att den vita, långskalliga rasen hade bättre egenskaper och var högre stående än kortskallarna. Man gjorde ju en gigantisk mätning i Sverige 1897 på över 40 000 beväringar, som det hette då, när de ryckte in i lumpen. Och finessen med det här var också att det var väldigt enkelt att göra. Man kunde stå där och mäta längd och bredd och skriva upp i långa tabeller. Det kunde man ju utbilda folk på 5 minuter att göra. Så därför fick man mycket siffror. Och det såg väldigt tjusigt ut i de tjocka böckerna. Så man hade mätt 47 000 personer och alla mått. Och det stod där och tida upp och sida ner med tabeller och sånt. Och ja, men då lyckades man ju komma fram till att det var lite mer kortskallar i norra Sverige. I Lappland. Och det skyllde man ju då på att det var inblandning av samer, finnar. I Sverige är det framförallt en man som kommer att driva på denna verksamhet, Herman Lundborg. Han skulle under 1900-talet också ändra inriktning på forskningen. Han säger att nu måste vi börja undersöka den svenska folkstammen, som det kallades på den tiden. Och se till så att vi kan, de som har dåliga anlag inte fortplantar sig. Och då att de som har goda anlag fortplantar sig så mycket som möjligt. Mot bakgrund av det som senare kommer att ske under andra världskriget är det lätt att tro att teorierna som rör rasbiologi och rashygien är ett tyskt påfund. I själva verket finns dessa idéer vid den här tiden över hela världen, inte minst i USA. Och i Sverige fanns det sedan 1910 ett rassällskap. Men för att verkligen få fart på forskningen i Sverige vill Herman Lundborg ha ett statligt finansierat institut. Och för att undvika att den högt aktade Herman Lundborg skulle dra sig utomlands får han till slut sitt institut.
beläget i Uppsala, slår Statens institut för rasbiologi upp dörrarna i januari 1922. Men Lundborg var besatt av tanken på att bli den första i världen som kunde bevisa att rasblandning var skadligt. En upptäckt som skulle forma framtida generationer och föra in hans namn i historieböckerna för all framtid. Övertygad om att svaren på rasblandningens gåta fanns hos den samiska befolkningen kommer Lundborg nu att tillbringa allt mer tid i norra Sverige. Lundborg var väldigt intresserad tidigt utav Sameland och samerna, lapparna, och kom nog också att bli kär i landskapet, kanske man kan säga hälsan fann han där. Men det betydde också att han mer eller mindre drog sig dit och var där alldeles för mycket för att kunna sköta det institut som han skulle ha. Det fanns trots allt de som ansåg att rasbiologi var angeläget. Bland dessa återfinns bland annat en rad kända svenskar som konstnären Anders Zorn och Nobelpristagaren i litteratur Selma Lagerlöf. Han ville ju själv att hans arv till eftervärlden skulle vara att han hade bevisat att så kallad rasblandning var skadlig. Och det blev det ingenting av. Utan det enda han lämnade efter sig, det var ju då tabeller och mått och tabeller och tabeller och mått. Och fotografier, väldigt mycket fotografier finns det på samer i Rasbiologiska institutets arkiv som finns i Uppsala. Sen lever också Rasbiologiska institutet fram till 56, men då är terminologin omöjlig. Då hade runt 1950 UNESCO förklarat begreppet ras som ovetenskapligt. Jag hörde en uppgift, jag vet inte om den stämmer, men att Herman Lundborg, som ju då gjorde de här massa resor och skrev mycket om samerna eller lapparna som man kallar dem, och väldigt liksom negativa omdömen, att han när han blev enkling att han gifte om sig med en samekvinna. För att förstå de karakteristiska skillnaderna de olika raserna mellan är det absolut nödvändigt att vi känner till ärftlighetslagarna. Och det är därför jag har ritat upp de här krumelurerna på tavlan. Den här fyllda pricken här, det är betecknad alltså fadern, och den här ofyllda modern. Om man nu korsar dem där med varann så har vi alltså i denna prick åskådliggjort första generationens avkomma. Utan en saklig debatt kommer vi aldrig få chansen att ta etisk eller moralisk ställning. Istället blir det framtida generationer som får fördöma det vi gör idag. Precis som vi idag fördömer rashygienen. Idag är det väl knappast någon som höjer på ögonbrynen över en vanlig ultraljudsundersökning. En metod som idag blivit standard. Jag menar den här frågan, vem är värdefull? Är alla människor lika mycket värda? Den frågan är precis lika aktuell idag. Allting kokar väl ner till det där egentligen. Vem är värdefull och vem ska ha rätt att födas? På något sätt är ju egentligen den frågan. Fast nu överlåter man det till individen. Jag menar, samhället säger ju inte vilka som ska rensas bort, utan det är ju individen som ska göra detta. Och jag tycker vi lever ju en tid när det finns en väldig strävan efter det perfekta. Det är ju yta väldigt mycket. Perfekt hem, perfekt äktenskap, och ja, du vet sådär. Perfekta barn kanske, jag vet inte, men idag är det nästan 100 år sedan rasbiologerna i Uppsala med sina linjaler och skjutmått delade in det svenska folket i lång- och kortskallar, högt och lågt stående, fint och fult.
någonting som vi idag kan förfäras över eller skratta åt. För idag är vi trots allt klokare än vad forskarna var på 20- och 30-talet. Eller är vi det? Ja, jag läste någon undersökning. Det var någon amerikansk sån här spermabank. Då visade det sig att 90% ville ha en lång, blond och blåögd donator. För att då ansåg de att det barnet skulle ha mest störst chanser att bli framgångsrik. Och det var viktigare än hög intelligens. Om man sen då börjar titta på gener som kanske styr det här med psykiska egenskaper, så är det väl kanske många genier som kommer att aborteras bort. Jag menar, det är väl någonting man borde prata om. Hur perfekt måste man vara för att få födas?